För vändgalopp är faktiskt någonting, många använder den när hästen är fem och sen tänker man så börjar man byta och behöver man inte använda för vändgalopp. Men faktum är att för vändgalopp är väldigt bra för att få hästen att komma mera under. Och jag kan också använda det lite granna till att ha piruettgalopp så småningom. Bra, och så övergång till trav. Så också här, man kan göra en liten övergång och så fattar vi galopp till höger. Framdelen lite till höger, bra. Och så gör vi samma sak igen. Samma sak där när man håller på med det här, att man hela tiden gör högervarv, vänstervarv, så att man är också liksidig själv åt båda hållen. En jättefin Emma. Där, stadig. Hela tiden hitta balansen, hitta rytmen. Så att han inte går iväg, han blir inte snabbare, han blir inte långsammare, han håller bärigheten i galoppen. Väldigt fin. Och så övergång till trav. Så, och så balans. Så, och klappa och lite skritt. Det är för mig den optimala förvändegaloppen.